Programmet presenteras av ATG. Hjärtligt välkomna till programmet Hela potten. Programmet där vi ska fokusera på söndagens GS 75. Söndagens omgång körs på Solvalla och det är uttagningar till Svenskt Kriterie och Oaks. Med oss har vi Fredrik Lindman från Travronens Spel. Hur ser du på omgången? Ja, men det är alltid speciellt när det är, här, när det är de här försöksloppen. Det är ju alltid bra klass rakt igenom och vi har fulla fält. Det ligger ju på plussidan. Minussidan är ju att det blir ganska monotont. De ser ganska likadana ut alla lopp och det är lite speciellt också. När ettan och tvåan går till final och det kanske är viktigare ibland än att göra allt för att vinna. Och det är jackpot nu. Hur ser du på själva upplägget på en kupon då? Ja, men när det är jackpot så vill man ju verkligen... GS75 så är det ju utspridd jackpot över alla potter till att börja med, till skillnad från andra spelformer där alla pengar ligger i, i, i potten för alla rätt så att säga. Så att eh, när jag spelar GS75 så skiljer det faktiskt inte så mycket. Jag kanske oftare spelar GS75 då, än G7 då, som man kan göra, alltså bara spela för sju rätt. Eh, så tycker jag man kan spela för alla potter. Det kan ju vara bra både på sex och 5 Och då slänger vi oss direkt in på spik nummer ett. Var hittar vi den? Ja, den hittar vi i g 75 5 nummer 8, Kinglet Bird. Jag nämnde lite hast innan här att det är försökslopp och ettan två har gått till final. så att, eh, Jag säger inte att alla vill ju vinna såklart. Får man chansen att vinna så vill man ju ta den, men man kanske inte vill offra en andra plats för att försöka vinna, utan då kanske man hellre säkrar en andra plats. Eh, därför så är spår 8 bakom bilen just för Kinglet Bird som blir favorit inte så farligt. Det är stor, större risk chans nu att hon blir släppt i ledning än vad det hade varit i ett vanligt lopp. Och eh, känslan kring hästen, är den en sån här som bara dundrar undan? Ja, hon är ju väldigt startsnabb eh, och är ju väldigt rejäl, lite flegmatisk. svara hästar på bra sätt. Eh, nuns ju avkommare som jag tycker ofta de går bra i ledning och svarar bra på hästar. Så där. Så att, hon gynnas av ledning och i det här fallet så har de värsta motbuden, kanske nio Kitu och tio Jobby Rich fått bakspår dessutom. Så att mycket finns ju eh, att vinna här för en Kihlström att komma till ledning med, med Daniel Uddéns hästar. Så en given spik för dig? Jag tror att hon kör sig ledning och därifrån så vinner hon. Och eh, mycket surr om eh, nummer sju, Our Pride i GS 75-6. Timo Nurmos har ju en hel armada hästar ut, är det här den bästa? Jag tror det. Eh, vi pratade om Kinglet Bird nyss, det var Oaks. Nu är det kriteriet, Our Pride. Eh, man hör på Magnus Djuse att han pratar om väldigt stora ord kring Our Pride som är obesegrad fortfarande. Eh, är det en av de bästa han kört? Eller någonting i den stilen har han ju sagt. Eller om den största talangen? Något sånt. Eh, väldigt fin häst oavsett och jag tror att Imon Nurmos kan ha en ny kanon här i nummer 7, Our Pride, i GS 75-6. Samma scenario, lika given speak. Eh, lika given speak. Jag tror faktiskt att det här till och med kan vara kriterievinnaren, alltså slutsegraren. Eh, inte lika beroende och lika explosiv från start. Eh, så att från 7, Our Pride, inte lika givet att han bara bombar till ledning, men minst lika givet att han vinner. Han kan vinna från döden så bakifrån och, och ledning och sådär. Men jag tror ändå att respekten han har med sig så kommer han sitta ledning förr eller senare. Det är 2-6 också i kriteriet. Det är 2-1 för Kinget Birdie och Oaks. 2-6 för Our Pride. Ännu, vad ska man säga, de andra, över 2-6 så är de mindre belägna på svar också. Det är bättre att få en rygg över 2-6 så att därför tror jag Our Pride blir släppt till ledning. Ja, då har vi fått två ganska betrodda hästar som vi lutar oss emot. För att få lite större pengar, där är det de här Grand Slam-hästarna vi letar efter. Har du hittat någon sån? Ja, jag har letat fram några. När det är de här kriterierna och oaks-försöken så är det ofta en toppsidal häst med varje avdelning. Så att det är svårt att hitta någon sån här 3-4 som man tror bara vinner. För ofta är det ju, det är några väldigt bra hästar med varje lopp. Men jag hittat två hästar som jag tror kommer bli bortglömda och som jag tycker man måste ha med. Eh, vi kan börja med nu, den första här, eh, Monroes Wine, eh, nummer två i GS 75 2. Johan Untersteiners häst. Visade otroligt eh, fin talang, hög kapacitet. Eh, började galoppera lite i somras. Man gjorde comeback nu senast efter lite renovering, behandling. Eh, gick jättebra då. Nu är det bara att få ta bak till bike, det är perfekt läge. Jag tror att den här hästen har mycket klass i sig och kan vara en, en kultopp topp faktiskt. Så två Monroes Wine måste sträckas i GS752. Vad är det ungefär som krävs för att den ska ramla in som etta? Nej, men det krävs ju ofta att det blir lite lopp av det. Ibland i de här försöksloppen så blir det inte mycket till lopp. Favoriten får komma till ledning, sänker tempot första varvet och sprintar undan och de andra jagar ju då ofta andra platsen i första hand. Så det gäller ju att det blir lite körning, att de kubbar lite mot varann så att alla hästar får chansen, så att det blir mer ett tävlingslopp eh, av det hela. Men helt klart kapacitet och fart för att kunna skrälla. Absolut. Blir det tävling, full, full fart hela vägen, då, då är hon bra nog för att slåss om segern. Dags att berätta din andra Grand -häst för oss. Ja, det är lite samma här. Uh, nummer 6, Boreas, i G 75 är det här. En häst jag gillar skarpt. Jag Har gått med barfota nu och bike i två senaste. Inte tömts. Näst senast senfritt, skött till vast. Senast fast med rubbet. Uh, jag tror den här hästen har en rejäl rekordsänkning i sig. Vi pratar... Uh, nu i det 2,6 och ett men... Väldigt stark. Uh, jag tror att han är bra nog att vinna. Men samma sak här. Favoriterna har bra spår. Får de komma till ledning, bestämma så att det inte blir något lopp av det, då blir det svårt. Men blir det tävling här, då tror jag Boreas nummer 6 i g 1 är bra nog för att vinna. Spännande. Då har vi två fina Grand Slam hästar och två starka spikar. Och då är det dags att sammanfatta Fredrik Linnmans tips. Och spikarna hittar vi i avdelning 5, det är nummer 8, King Let Bird samt i avdelning 6, nummer 7, Our Pride. Och Grand hittar vi i GS 75 avdelning 2, det är nummer 2, Monroes Wine och i GS 75 avdelning 1, nummer 6, Boreas. Tack till alla som tittat. Vi ses igen nästa vecka.